Hi, this is Jean Triplehorn, and thanks for watching FilmNet. Mwah. Här är update med nyheter om sport och andra evenemang här på Filmnet Plus. Jag heter Åsa Kjellén. På onsdag beger vi oss till restaurang Patricia i Stockholm för att se och höra Robert Watts, Rasmus Lindvall, David Sacey och Lutricia McNeil, mera kända som Robin Rass. Livekonsert med Robin Rass alltså på onsdag klockan 18.00. Mer om musik. Det blir ingen Jackson Reunion den 11 december som tidigare planerats och utannonserats. Den senaste tidens anklagelser om att Michael Jackson skulle ha gjort sig skyldig till otukt med minderårig, Jacksons påstådda medicinberoende och den allmänna krisstämning som nu präglar Jacksons liv har gjort att han ställt in alla konsertframträdanden och nu alltså också sin egen medverkan i den planerade jättegalan från Atlantic City den 11 december. NBC vill inte genomföra galan med bara Janet Jackson och de fyra övriga Jackson-bröderna, så hela evenemanget är tills vidare uppskjutet. Men huruvida det verkligen kommer att genomföras är det idag ingen som vet. För att kompensera för den uteblivna Jackson-galan och för det tekniska trassel vi hade med Madonna-konserten i förra veckan lägger vi in en extra sändning av Madonnas The Girly Show den 12 december klockan 21.00 och då visar vi bland annat det här.